Ja, förra veckan så skulle FDI komma med besked gällande godkännandet av Xspray Pharmas cancerläkemedel Dasynoc efter att ha slagit ner på det vid 2 tidigare tillfällen. Men det blev ännu ett bakslag den här gången och aktien är ner runt 60% sedan beskedet. Och med oss för att prata mer om det här har vi Per Andersson, vd på Xspray. Välkommen till EFN. Tack så mycket. Som jag har förstått det så handlar det ju egentligen om att er kontraktstillverkare Ner Pharma har fått det vill säga att man inte anser att deras hantering av läkemedlet är godkänt eller i form av steril hantering och det är utav ett annat läkemedel. Vill du berätta mer och fylla i lite grann vad som sagt? Absolut. Nej, men vi har 2 maskiner som vi har designat och gjort själva som står på den här sajten i Italien. De är 20 meter breda, 4 meter höga och består av stainless steel rakt igenom. Så när FDAs inspektörer har varit på plats har de blivit väldigt förundrande ett par år nu. Men nu har de äntligen kommit underfund med vad vi gör. Så då är det ju otroligt tråkigt när några 100 meter bort så finns det en helt annan verksamhet men på för FDA samma sajt som ägnar sig åt sterilhantering av olika produkter och producerar produkter. Och de har fått anmärkningar till den mån att FDA utfärdar en typ av varning, så jag kallar det för, som betyder att de ser inte att det är fara för mänskligt liv så de kan fortsätta att producera. Men av någon anledning så har de bestämt sig att då under tiden som man är under de här varningarna så då får man inte godkänna några nya produkter därifrån. Jag vet inte om det är för att sätta tryck på fabriken eller vad det beror av. För det drabbar ju oskyldiga. För ni har ju tabletthantering, ni tillverkar ju tabletter medan det här handlar ju om sprutor i den andra delen, i den andra byggnaden så att säga. Ja. Och de andra, säljer de sitt läkemedel dessutom? Ja, de kan fortsätta att producera för den amerikanska marknaden. Okej, och ändå så väljer man då att slå ner på fabriken i tillverkningsprocessen någonstans att man inte är godkända. Men man får en anmärkning och i det här fallet en anmärkning där man måste göra någonting åt det. Och när man får den typen av anmärkning då stoppas nya godkännande men man fortsätter producera till marknaden. Och hur har kommunikationen med FDI varit? Det vill säga, har ni någonstans fått några indikationer, några signaler om att det inte är okej på den här Nej, tvärtom. Vi har ju jobbat med våran file. Alltså, fabriken är ju fabriken. Vi äger ju inte fabriken utan det är ju en annat bolag. Så att vi har ju jobbat med FDA med våran file. Och det var ju väldigt intensivt in till sista dagen. Och jag har jättefina saker som vi får med i våran label som är jättebra för produkten. Och nu kommer jag precis från Portugal och ett advisory board och det kommer bli jättebra. Jag önskar jag hade haft en produkt med mig. Så den diskussionen hade vi ju till sista dagen. Och samtidigt, det här kom ju som en chock. Ja, och det kommer även som en chock för aktieägare och för dig och för patienter och alltihopa, så självklart. Det här är som sagt 3:e gången som ni får ett CRL också. Ni fick en 23, 24 och nu igen. Av olika anledningar förvisso, men samtidigt samma kontraktstillverkare involverad i samtliga CRL:er. Finns det någonstans, varför byter ni inte kontraktstillverkare? Vad är det som knyter er här? Nej, men en sån här typ av produktionsanläggning för läkemedel, den är ju den är behäftad med ett antal kvalitetsåtgärder. Det är flygplansutrustning och läkemedel som är en klass för sig. Så det tar en lång tid att validera in alla delar och få den godkänd. Vi har ju den är ju fortfarande godkänd för AIFA. Hade vi haft en europeisk produkt hade vi kunnat sälja den. Men just amerikanerna har ju en annan process som heter pre-approval inspection. Så de kommer för varje produkt att göra den här typen av del. Så att jag vet inte om det hade gått så mycket bättre på en annat sajt. Det här handlar om FDAs inspektörer i min värld. Vi hade kunnat varit mer pedagogiska för att då har de varit där 23, 24. Alltså först 23, då förstod de faktiskt ingenting. Det var jättekonstiga frågor. Vi förstod inte ens att det var frågor som rörde
fabriken faktiskt, alltså själva produktionslinjen. Jag vet inte ens om det var det riktigt heller. Den andra gången då skickade de dit någon som hade doktorerat på delen, men det var inget problem med det, bara det att de hade kunnat skickat den 6 månader tidigare, inte 6 veckor innan PDUFA-datum, alltså att de ska göra ett beslut. För han hann ju knappt skriva upp sina frågor, för han var ju jätteintresserad. Och sen så nu får vi okej då, för det är ungefär samma team som var där som förra gången, som var där den här gången. Så vi får okej. Inga nya frågor på våran, utan allt är utrett. Och så konstaterar jag då, men har de gjort någon stor skillnad på hela sajten? Alltså har vi varit tvungna att göra någonting på grund av att de har varit där och kvalitetskolla, för det är där det går ut på. Har vi minskat risken för fel? Och det kan jag ju säga att det är väldigt marginellt. Utan det här vi gör samma sak som vi gjorde för 2 år sedan idag. Så att det här handlar ju i min värld väldigt mycket om att pedagogiken inte har funkat, och en tillfällighet. De har inte skickat de skulle ju skickat någon kunnig från början, eller kanske lite tidigare än 6 veckor före förra året då. Och hur har det sett ut tidigare? För ni har ju även fått nedslag på dosering. Och är det åtgärdat? Ja, du tänkte dosstyrkan, att de var för 3 och 24. Den så kallade medicineringsfelet. Ja, det är i alla fall betydligt bättre, för att det blir mycket svårare för en läkare att titta på en lista med där det står 100 överallt och så plötsligt står 99 nu då. Så att då är det ju en tydlig skillnad, en markant skillnad. Men FDA hade fortfarande en del diskussion runt hur ändamålsenligt det vi hade valt att göra där. Så de ville prata mer om det. Jag är inte säker på att det hade funnits där om det inte var så att vi hade fått fabriksfel, så att säga, alltså en CRL via fabriken. Okay. Jag tror att de hade löst det i den här sista månaden då. Men det jag försöker komma fram till här då, tänker jag, det är inte så att det kan komma ytterligare fler bakläxor eller någonting från åtgärder från FDA helt enkelt på dosen också? Nej, det hoppas jag verkligen inte. Det är fortfarande så här att vi har ju haft väldigt mycket frågor, ska jag säga. Men vi har aldrig fått frågorna igen, förutom just på dosstyrkan som vi justerade, och som för övrigt tog lite extra tid när vi fick lite problem i fabriken. Men i övrigt så har vi ju inte haft någon sån typ. Så jag skulle säga att så vi betar ju av dem vartefter. Det blir mindre och mindre. Nu är det väldigt lite kvar, och jag förstår egentligen inte varför de är kvar. Mm. Och om vi tänker på kassamässigt. Ni har ju tagit in 161 miljoner ganska nyligen, och totalt sen första serielet så har ni tagit in runt 700, lite drygt, miljoner. Och då är min fråga här egentligen, räcker pengarna fram tills ni ska... Lansera? Ja, precis. Ja, alltså pengarna räcker ju någonstans till sensommaren nästa år. Och om vi inte... Ja, men det är ju... Alltså, så länge... Utgifter kan man ju kontrollera. Problemet ska jag inte säga. Alltså, kruxet är väl att vi tog in de här pengarna för att accelerera lanseringen nu. Och nu hoppas jag att vi har så att vi klarar att accelerera då i februari, mars, april, när det nu kan bli. Och sen har ni ytterligare en produkt, Nilotinib. Den potentiellt får ju ett godkännande i juni nästa år. Ja. Är det samma kontraktstillverkare, och kan vi se samma problematik där egentligen? Jag skulle säga så här, eftersom FDA är principen utav maskinen alltså att de inte har förstått det. Nu har de förstått principen, och då är det mycket lättare att jag pratar med dem. Så att vi har ju lärt oss alla saker som de har haft problem med under den här tiden. Så att vi har ju varit så pedagogiska som vi kan nu med Nilotinib, så det blir väldigt konstigt om de gör några stora åhävelser på den. För att den, som sagt, den är ju som en spegel utav det vi har lärt oss på Dasatinib. Och det är ju så som hela vår affärsidé går nu med produkt 3 och 4 också så småningom. Så nu är det ju bara att se till att komma igenom med den här. Tack Per. Tack.